Tänkte testa en sån här screen-inspelning. Ja, det jag tänkte dokumentera var lite min lilla morgonsyssla när jag skickar ut dagens små tänkare på mina sidor. Morgonhälsandet på G+ är det rullar på. Men då var det dags att skicka ut länkar. Börja med ny flik och det är Google Reader och jag hämtar mina filer ifrån. Vi kan väl ta och börja och kika vad IDG har skickat ut för någonting, om det var någonting som jag tycker var värt och köra ut här. Fingerfärdiga Windows-datorer kanske kan vara något. Oj då, det är långsamt. Där borde vara något. Vi börjar med att skicka ut det på Stupid. Så får vi se vad den tittar på där. Så, det lägger vi under kategorin bloggsnappar. Bilden stämmer, texten kör vi som den är. Det får faktiskt åka ut på Twitter ett varv direkt också. Så. Då publicerar vi det. Så vi tar en liten kik hur det blev. Där har vi den. Ja, men den ser rätt ut. Bara för att dra lite folk även till min skopet så tänkte jag att den här skickar jag ut direkt som den är. Och den är inte inbloggad. Då får vi logga in oss på Hotsuit. Hotsuit är det jag kör för och schemalägga mina små postningar. Så. Och det tror jag faktiskt jag vill ha lite mer. Vi tar hela den texten och så går vi tillbaka hit. Så man ser i texten här. Här handlar det om vad det finns för datorer till Windows 8 som bygger på PKR. Kör Win 8 ska det nog. Så, och jag tror vi låter den åka ut direkt. Den schemalägger inte det på blir dagens första. Den kör vi precis rätt upp och ner som den är sell now. Så, då kan vi säga att vi var klara med de två. Vi går vidare. Titta lite, hittar vi någonting mer spännande? Det är kul att åka. Microsofts nya surfplatta. Berätta att den har funnits. Vi skickar ett sånt här scoop på den. Så, scoopet. Där har vi genvägen för det. Och då är lite frågan sen. Klickar jag inte. Det händer. Det verkar sova datorn här. Ja, vi kör den andra. Det finns två sätt att lägga ut dem. Vi kör direkt där. Så. Jag har inte dykt upp någon här. Ibland vill inte lägga en vägen. Men då kan man gå den här vägen. Då kör vi New Scope. In med länken. Det blir ingen bild. Det var till och med problem med den. Ja, men då gör vi så här att vi vill ha den bilden. Då snor vi den bilden och sparar den först. Så.
går vi tillbaka dit och sen så är det att vi ändrar image, vi laddar upp den bilden som jag nyss laddade ner, hämtade filer och skjuts in, bara den på fel ställe, slarv. Vi får göra om det, spara bild som, hämtade filer, så tillbaka dit, ladda upp, ja, den kanske vi inte sortera, där har vi den nu. Det var den. Okej. Brandings, hämtade filer. Var laser den? Var laser den filen? Den laser inte där jag ville. Eftersom. Visa en mapp. No. Där var den. Aha, det var konstigt sorterat. Tillbaka. Så ska vi kunna hitta den. Sortera datum. 2013-01-01. Här, den ligger bakvänt. Där är den. Program. Där har vi den. Där var den. Så in med den. Så. Och jag tror vi tar hela den texten. Redigera. Så. Klistra in. Jag vet inte, har det fet stilt. Så vi tar och justerar till den lite. Så. Ja, men det får duga. Så, mobil, lägger vi den under. Mobil, alltså vi får surfplattor. Vi twittrar den på en gång också. Så, sen provar vi och kör den på, där lägger vi inte via skumpet när vi länkar ut den till min sida. Så ska vi se om den hämtar in bilden och allting snyggt och billigt. Titta. Vi tar samma text som vi tog på skopet. Och ny platta. Windows. Från Microsoft. Den ska vi schemalägga. Jag brukar bara slänga dem, så sortera ut dem sen. Bara slänga dem en bit i tid. Så där. Ja. Det är lite hur det går till när jag kör mina kära utlänkningar.